5, 4, 3, 2, 1. Kör! Vänster 5 minus, över krön 100. Vänster 4 plus, över litet krön 50. Vänster 4 plus igen, över krön 40. Och vänster 2 plus, det är ytter. Höger 3 plus, över krön 30. Öppen vänster 1, krön. Till höger 3 plus, öppnar, håll in över krön, halv lång, till höger 2, trångt, till vänster 4, nyper, till höger 2 plus, 60. Höger 5 minus, nyper något över krönet 100, vänster 5 minus, vänster 5 över krön, 40, sprätt, till höger 5 minus, över lyft. 50, höger 3 plus, förbi lada, 80. Öppen vänster 1, smalt. Höger 3 plus, halvlång. Till vänster 3 minus, förbi krön, smalt. Höger 5 minus, kings 80. Höger 4 minus, halvlång, nyper 3 plus, den inner, 80. Vänster 4 upp till, håll mitt över lyft, 100. Höger 4 plus, 40. Vänster 5 minus, 120. Höger 3, i vägskäl, nyper 2 plus, 30. Vänster 4 minus, öppnar 50. Vänster 4 över krön, nyper minus, höger 2 plus. Öppnar och nyper något. 50, lyft till vänster 4 plus, krön 50, håll mitt över krön 50, höger 5 till litet krön 40 och vänster 2 plus, 40. Höger 5 minus, 100, krön omgående, höger 3 minus, smalt, halvlång till krön i vänster 2. 80. Höger 2 plus över krön, 80. Kort höger 6 över litet krön, vänster 1 i vägskäl till. Håll mitt över krön, 40. Vänster 4 plus, 40. Höger 5 minus, 150. Och vänster 3 plus, lucka, 60. Vänster 4 plus över krön, 80. Kort vänster 5, höger 6, över lyft, 100. Höger 6 över litet krön, sprätt i 30 krön i höger 2 plus. Alltså sprätt 30 krön i höger 2 plus, 40. Sen vänster 3 plus över krön, smalt, 100. Höger 5 över krön, nyper minus, hår 0, vänster i vägskäl, 60. Vänster 5 minus, till höger 2 minus i vägskäl, nyper, öppen 1, 40. Höger 4, öppnar och nyper över krön, 60. Och kort vänster 2 plus, din ytter, 100. Höger 5 minus, 60, litet krön, 100. Och vänster 2 i vägskäl till. Höger 5, 50. Vänster 5 över litet krön, nyper något över krön, 40. Och sen höger 2 plus till. Vänster 5 till, håll höger över krön, 30 öppen, H0 vänster till. Höger 4 plus över litet krön, till vänster 4 plus, ner 30 öppen, höger 1, 80. Krön, höger 3 minus, den ytter, pass upp, vänster 3 plus, över krön, lucka, nyper 2, till höger 3 plus, 30. Höger 5 minus, blir vägskäl, 30, höger 3 minus, smalt över krön, till vänster 2 plus, över krön, 60,
Höger 4 över krön 30, krön omgående. Höger 1 i vägskäl, 80. Vänster 4 minus i höger 4. Vänster 3 över krön, öppnar lång, nyper, över krön, halv lång, 30, höger 4 minus över krön, 80. Vänster 5, höger 6 över litet krön, nyper 4 plus till krön, till vänster 5 minus över krön, 120. Sen, höger 4 minus, smalt, 80. Vänster 3 minus till höger 5 över krön, 30. Vänster 5 minus, 40 och sen. Vänster 2 plus, trångt. Till öppen höger 1 i vägskäl. Öppnar och knyper, smalt, 50. Kort vänster 5, höger 5 minus, halv lång till öppen vänster 1. 50. Höger 3 över lyft, 30. Höger 3 plus, 30. Vänster 5 minus över krön, 40. Och öppen höger 1 i vägskäl. 50. Krön 100. Vänster 2 minus, sten inner. 200. Vänster 4 minus, över krön, i höger 5, extra lång, 80, håll mitt över krön och mål, 50, höger 5 minus, lång, till höger 4 minus, över krön, till stopp. Ja då, det var inte lika bra som förra tror jag, det var mycket feg broms.